What's up guys, det är Felle tillbaka igen. Jag börjar äntligen ladda upp igen. Det är roligt va? Jag bara laddar inte upp typ mycket alls. Men jag har bestämt mig för att göra en video idag. Och den ska handla om det som ni alla vill ha. Melodifestivalen! Wow! Jag är tillbaka med Melodifestivalen. Det är det enda som kommer ge mig visningar detta året. Men helt seriöst nu, så det här årets Melodifestivalen har varit trash. Det har varit helt trash, verkligen. Men jag kände att jag är lite tvungen att göra den här videon, och jag vill göra den här videon om finalens topp 12 i min åsikt bidrag. Så den här låten är ju verkligen, det är en låt kan jag säga. Jag är så besviken på Hanna Färm, eftersom jag tror verkligen att hon kunde gjort en bättre låt om hon inte hade gjort den här låten som hon försöker göra till den här typ sexiga låten, när det inte ens är det som texten handlar om alls. Plus i refrängen så skriker hon otroligt högt, och jag hatar det där det som är i början av låten. Så jobbigt. Men ja, den är trash, bara låten. Den här låten är ju lite rolig att lyssna på, men den är ju inte tekniskt sett bra. Jag menar, man måste ju älska Mendes oavsett vad. Han är ju my boy. Men, alltså det, han är ju inte så bra på att sjunga. Han rappar ju nu, vilket är ju bättre. Men, jag vet inte, låten är ju inte så bra. Den är inte bra, den är väldigt generisk. Without you I'm just a dreamer. Wow, men hon gick verkligen ner från förra året. Den här låten är så mycket sämre. Alltså den är liksom, jag har inte sett någon ha den här som liksom deras favoritlåt i Melodifestivalen. Men den här låten är ju verkligen, jag hittar ingenting bra med den, ingenting som står ut. Väldigt basic liksom. Hon blir basic. Jag känner att det här är lite som typ The Nice Guys låten liksom. Har ni sett på Reddit och sånt, där det är The Nice Guys, där de beter sig jättesnällt, tror att de är jättesnälla, säger åh jag är jättesnäll kille liksom så, och sen så är de bara liksom riktiga idioter. Och jag känner att det här var liksom en sån låt, eftersom man kan se på texten hur det är, så hur det går liksom i refrängen, if you take a chance on me, liksom så. Det är ju liksom, det låter ju faktiskt typ lite creepy egentligen, när det är liksom, han säger om du tar en chans på mig så kan vi liksom, då säger han att åh, jag förtjänar dig så mycket, du är liksom perfekt med mig. Så ja, jag vet inte, det, jag känner inte texten alls. Plus själva låten är inte jättebra, förutom den sista minuten. Den är ganska bra. Den här låten är, den är typ tippad att vinna, vilket är, det här är ingen vinnarlåt alls, verkligen. För jag kan inte hitta något som är super med den. Den är liksom, den är bra. Den är bra. Det är som så. Den är bra. Det, jag måste säga, den är bättre än hennes förra låt från förra året, Ashes to Ashes. Men det betyder inte att den är liksom superbra.
Jag är så arg på den här låten. För att den har så bra verser. Och sen kommer refrängen och bara slicear igenom låten. Och förstör allting. Och jag fattar inte varför de skulle välja att göra det här. Liksom de här bra refrängerna. Som faktiskt låter typ vinnarvärda. Och sen den här refrängen. Som låter helt atrocious. Verkligen helt trash. Och hör hemma i en papperskorg. Det är liksom helt... Jag blir så... Jag fattar inte. Varför gjorde de det här? Men... Det är så jag känner för den. Den har otroligt bra delar. Fast majoriteten av låten är ganska dålig. Mariette är tillbaka. Det här är nog hennes näst sämsta låt. För jag tyckte att For You var mycket sämre med det där droppet. Men den här låten är fortfarande inte superbra. Jag tycker att den är ganska bra. Refrängen är helt okej. Verserna tycker jag om. Sista refrängen tar hon fram typ en gitarr. Och så den gitarren gör allting helt cringe verkligen. Och det förstör hela framträdandet. Och det här är lite som förra låten också, att den har några bra delar. Fast de flesta delarna är ganska dåliga egentligen. Bara att den här har bättre delar liksom. Så den här låten växte på mig väldigt mycket. När jag först tänkte göra den här videon hade jag den på typ, jag vet inte, 10:e eller 9:e plats, liksom sånt. Men nu sitter den här. Och anledningen till det är att det finns ingen anledning egentligen. När jag hörde den för första gången så tänkte jag, det här är basically Someone You Loved av Lewis Capaldi. Fast typ några steg bättre. Vilket jag fortfarande tycker. Fast jag vet inte. Den bara växer på mig. Jag kan inte förklara typ varför den här låten är bra. Den bara låter bra. Texten är bra. Allting är liksom, det är bra. Plus jag älskar hur Paul Ray, han säger att det här är inte liksom en ballad. Det här är liksom en ballad som sen går till något annat. Som, det var det som Surface inte gjorde. Och det är därför jag hatar den låten. Den här låten gör bara att man blir glad liksom. Det är... Yay! Man... blir glad varje gång man hör den. Och om den vinner så skulle jag väl tycka att det var helt okej. Dock så tror jag absolut inte den kommer vinna, eftersom de var med förra året. De tror jag inte kommer liksom, nej. Det är ingen liksom vinnarlåt. Det är bara en liksom en trevlig poplåt. Nice job, The Mums. Det är cringeigt namn förresten. Vi siktar rätt och du kan låt. Den här låten är... Jag vet att ni kanske hatar mig nu för jag lägger Anis Don Demina av alla på en tredje plats. Men alltså, det här är en bra låt. Det är en bra rapplåt. Framträdandet är typ bra. Anis rappar ju bra. Det är liksom bra låt. Den fastnar på hjärnan. Det är lite som I Do av Arvingarna förra året. Det var också en av mina favoritlåtar. Bara för att den fastnar på hjärnan. Den är ju god. Den är liksom catchy och god. Man vill liksom typ sjunga med i den och så. Och det är ju typ det som Melodifestivalen handlar om. Boys with emotions, trying not to show it, keeping it in, don't wanna admit, we're all
Dance with emotions. Oh, den här låten växte också på mig. Lite som Talking in my sleep. Först när jag hörde den så tänkte jag legit, vad fan är detta? Men nu tänker jag, oh! Det är en bra låt. Ett bra meddelande. Felix framträdande på ett bra sätt. Och ja, det är en bra låt. Den står ut för mig för att den är väldigt unik. Den har väldigt annorlunda instrument än något annat bidrag. Och det passar bra. Det låter typ bra. Det är många som säger att det är väldigt upprepande, vilket, alltså, jag kan förstå. Men jag tycker inte det är ett problem för mig, för det finns liksom bra upprepande och sen dåligt upprepande. Och det här är liksom bra upprepande. Jag gillar att höra det igen. Så det är en bra låt. I'm not bulletproof. I'm not bulletproof. Den här låten hoppas jag verkligen vinner. Den ligger etta i oddsen just nu med runt 50% chans att vinna. Och ja, please, svenska folket, låt den här vinna. För att den är så bra. Den liksom, Dotter, hon sjunger bra. Så framträdandet är väldigt bra. Texten är jättebra. Det är liksom, jag kan inte säga något dåligt med den här låten, eftersom allting bara passar bra. Refrängen dock är inte det bästa. Det kan jag säga. Det är liksom lite, det drar ner låten lite. Men sen verserna, bryggan, sticket, allt det är riktigt bra. Så det gör upp för refrängen. Och jag hoppas verkligen att den vinner. Eftersom vi behöver en sån här låt i Eurovision. Och den kanske vinner där också. Man vet aldrig. Skriv i kommentarerna om ni vill att jag ska göra hela min Melodifestivalen topplista. För jag har rankat alla liksom 28 låtar också. Och om ni vill se det så bara skriv det i kommentarerna. För jag kan göra det. Kommentera, gilla, prenumerera om ni tyckte om videon. Tack för att ni kollade. Hej då!